Slå Simon här. Och alltid så har jag min kommentator, Mr. Salt, bredvid. Yes. Salt, du står till. Mer sodium till folket. Mer sodium. Ibuki som egentligen borde inte varit med i det här spelet. Alex borde ha varit med istället. Ja. Men Capcops vill ha som de vill ha. Han spelar in. Ja, han spelar in. Oj! Ibuki börjar med en overhead. Fan, jag vet inte ens vad alla jävla fiskgrejer heter, så jag mashar bara. Vega kör sin latent homosexuella alternate custom 2. Hej du, har du några proffsråd att ge här? Ja, blocka inte. Nej, det är också MP. Där är Taicho, jag är sodium. De respekterar inte Vega. Ta alltid med dig extra mycket buttwag. Crash talk, kom igen, skrubbe. Kan vi inte göra mega ljud åt oss? Att du är långt. Nej, det var skrik extra högt då. Alltså, varför har Vega så här nät, fisknät, armar? Ninja. Vadå ninja? Du fuck ninja. Så det där är en sann spansk ninja. Spansk ninja, fuck ass jästa. Jaha! Är du Rasmus eller Simon? Rasmus. Rasmus, ja. Fucking steamroll honom nu. Ibuki är mest HP i det här spelet. Varför snickar du ut honom? Det är till dig. Det är till dig, skatan. Oh, wow! Oj, kom hos den. Du kan inte fatta. Jag fick epilepsi av koffspelet nu alltså, fan. Yeah! Oh! Vega med den där Tekkaman Blade Unblockable. What? Tatsunoko vs. Capcom. Vi borde filma... Oh! Epilepsi-spelet. Ge mig riktig så här epilepsi-attack. Jag kan stänga av det. Overheads. Alltså, har du inte sett det? Fan, vad skit det är. Off camera försöker ge på alla hype för Pop 98. Det var fan är det? 2002? Ja. Som sagt, ingen bryr sig. Nu ge mig den riktiga epilepsi-attack. Det är 2-0. Det var sista. Det är slut. Det är det man gör.